في مكتب البريد. På posten. På posten. أين هو أقرب مكتب بريد؟ Var är närmaste postkontor? Var är närmaste postkontor? هل المسافة بعيدة إلى أقرب مكتب بريد؟ Är det långt till närmaste post? Är det långt till närmaste post? أين هو أقرب صندوق بريد؟ Var är närmaste brevlåda? Var är närmaste brevlåda? أحتاج إلى بعض الطوابع البريدية. Jag behöver ett par frimärken. Jag behöver ett par frimärken. لبطاقة ورسالة. För ett kort och ett brev. För ett kort och ett brev. كم رسم البريد إلى أمريكا؟ Hur dyrt är portot till Amerika? Hur dyrt är portot till Amerika? كم يزن الطرد؟ Hur tungt är paketet? Hur tungt är paketet? أيمكنني إرساله بالبريد الجوي؟ Kan jag skicka det med flygpost? Kan jag skicka det med flygpost? Och kan jag استغرق حتى يصل? Hur länge dröjer det tills det kommer fram? Hur länge dröjer det tills det kommer fram? أيمكنني الاتصال بالهاتف؟ Var kan jag ringa? Var kan jag ringa? أين هو أقرب كشك للهاتف؟ Var finns närmaste telefonkiosk? Var finns närmaste telefonkiosk? هل لديك بطاقة هاتف؟ Har ni telefonkort? Har ni telefonkort? هل لديك دليل الهاتف؟ Har ni en telefonkatalog? Har ni en telefonkatalog? هل تعرف رمز الهاتف للنمسا؟ Vet ni landsnumret till Österrike? Vet ni landsnumret till Österrike? لحظة سأبحث عنه. Ett ögonblick. Jag ska se efter. Ett ögonblick. Jag ska se efter. الخط مشغول باستمرار. Linjen är alltid upptagen. Linjen är alltid upptagen. ما هو الرقم الذي اتصلت به؟ Vilket nummer har ni valt? Vilket nummer har ni valt? عليك أن تتصل أولاً بالرقم صفر. Ni måste först slå en nolla. Ni måste först slå en nolla.